Välkomna allihopa, entreprenörspodden presenterar David. Och idag så ska David berätta lite om hans väg fram till idag. Lite allmänt, vem är du? Jag heter David Kurt, jag är 30 år, bor i Örebro, driver idag Java, Sushiam och Fratelli. Ja, jag är en Örebro-kille som hänger på stan hela dagarna, kan man väl säga. Och har många bollar i luften. Utbildad som. Hur kommer det sig att du halkade in just där du har halkat in på? Jag är utbildad civilekonom. Där jag jobbade på Örebro universitet. Men samtidigt jobbade jag på Java, i Örebro. Det är så jag halkat in på det. Att jag jobbade extra samtidigt som jag pluggat. Jag kände direkt att restaurang, café, det är min grej. Det är socialt, man kan få mycket människor, man nätverkar. Sen har jag bara snubblat in på bananskal och kört. Jag tyckte det är roligt. Om du skulle vilja sätta tre egenskaper som var de viktigaste som den unga David som visade framfötterna, vilka tre egenskaper skulle du vilja säga att han var den som framförde? Envisheten, men jag är väldigt envis. Och sen, jag är envis på det sättet att jag ger inte upp. Uthålligheten är viktig också. Att man inte bara drar igång och sen tröttnar man efter en vecka, utan uthålligheten tror jag är en jättestor nyckel till framgång. Och att man är långsiktig i det man gör. Och sen en till egenskap som jag tror är bra, ledarskap. Att jag försöker lyssna på omgivning, både på medarbetare och på gäster. Vad vill de ha? Vad tycker de om maten? Respons. Sen man inte bara kör sitt race. Det spelar ingen vad jag tycker är bra. Det måste vara gäster tycker bra, vad allt är bra, vad omgivningen, kolla vad de vill ha. Vad efterfrågan är produkten? Tre stycken utav de där jag skulle vilja säga Örebros största företag på något sätt. Hur kommer det sig att du startade upp dessa och vilken roll har du i dem idag? Börja med Sushiyama som vi sitter på. Sushiyama startade för 3 år sedan. Och där kan jag säga det är mitt skötebarn. Det var första stället jag startade själv. Och det var en jätterolig resa, lärorik. Börja från noll i kundkrets. Jag hade inga gäster alls. Så man fick ju börja jobba upp det. Det var långa dagar. Första 6 månaderna fick jag slita, ingen lön. Det kändes pissigt. Absolut. Men nu efter 3 år känns det väl okej. Okay. Nu rullar det på. Det är lönsamt företag. Så att det känns jättekul. Som vi faktiskt ska poängtera för många som kanske kommer se på detta, att som företagare så är lönsamhet någonting som inte kommer för givet. Det är inte någonting som finns där sedan dag ett, utan som David berättar så är det väldigt, väldigt svårt egentligen att binda till sig en kundkrets som blir lojal, eller vad man ska kalla det, som ofta kommer tillbaka och sprider ordet vidare. Så under de första månaderna, eller i vissa fall år till och med för många företag, så kan det handla egentligen om att bara försöka komma plus minus noll tills det att man egentligen kan driva det vidare och ha en etablering som är grunden i det hela. Fratelli vill jag höra lite om. Fratelli är det senaste. Det var ju samma sak där. Den här första gången kom jag på när jag gick på band. Det var lite roligt. Jag tränade. Jag jobbade på ett gym mitt emot Fratelli. Det var en klädesbutik. Du sa att lokalen hade varit perfekt för en italiensk restaurang. Så gick jag över och köpte butiken bara och gjorde om till restaurang. Och allt det här gick på 3 månader totalt. Så det har varit en jätterolig resa. Också väldigt lärorik. Där fick jag ju var med och göra inredning, koncept, sortiment. Och jag som egentligen inte kan någonting om mat och så. Jag älskar mat, men jag kan inte laga mat och någonting. Så det var en jätterolig resa. Det är ännu mer lärorik. Och det, för att det är 25 minuter på lokalen på dit. Så vi öppnar nästa del om 5 veckor. Så det är jätteskoj. Det är samma sak där. Så kom ihåg, ni hörde det först här. Men om vi kommer till den här ökända Nutella-pizzan som någonting utav en symbol nästan för Fratelli skulle jag vilja säga. Vad är myten bakom den? För jag har ju hört en liten historia om att det var bara en liten skojgrej som man hittade på. Men, vad har du ja, men det är lite så.
när vi var färdiga med det så var det någon som sa, men fan, ska vi inte göra någonting med Nutella? Vi gör en Nutella-pizza. Och jag själv tyckte, ja, men vi kan testa. Jag såg ju direkt, det här kommer bli succé. Barnfamiljerna kommer bli sålda. Jag älskade dem själv. Tjejgängen kommer komma. Och det är perfekt att avsluta en god middag. Så, väldigt rolig grej alltså. Ja, faktiskt. När man räknar man säljer 3-4 om dagen. Vissa dagar kan vi sälja 100 Nutella-pizza. Så det är lite sjukt. Java då? Där allting startade egentligen? Jag var ju anställd på Java om Bro. Sen när jag var färdig med skolan, då sa jag att jag ska börja jobba på Bär. Eller så kör vi in mig. Så jag köpte in mig. Och jag jobbar David skull, så det är lite hårt. Och så... Och idag jobbar jag inte så mycket i driften på jag, utan jag är mer, jag sköter bokföringen, utvecklingen av konceptet. Det är lite så, allt administrativt runt om. Så det är det jag som sköter. Så, jag var ju faktiskt i 15 år nu, så att, det är kul. Jag skulle vilja fråga, hur mycket tid lägger du egentligen på jobb per vecka ungefär, om vi skulle slå ut ett snitt på de senaste 10 åren? Jag ser aldrig mitt jobb som ett jobb. Det är en livsstil. Det tror jag också är viktigt. Speciellt när man jobbar i den här branschen. Det är med restauranget blir en livsstil, det är sätt att leva på. Det är tidiga månader, det är senare efter ett jobb. Men man skulle säga att 70-80 timmar i veckan. Ett gott kontaktnät kan ju vara värt så mycket mer än... Så hur gjorde du för att bygga upp ditt kontaktnät som du använder idag? Kommit genom Java. Restaurang är grymt bra, men café är mycket enklare sätt att nätverka till. Det är mer avslappnat, folk kommer in, man tar en kaffe, man snackar lite grann, man nätverkar på ett naturligt sätt utan att det blir att det är på gästerna. Man knyter kontakter med hantverkare, med fastighetsägare. Man får bygga upp en relation på ett annat sätt. På restaurang, folk kommer dit för att äta och sen gå. På ett fik kommer man dit för att samtala, för att nätverka, för att titta. Många går ut på en fika. Inte bara för kaffet skulle utan att titta vilka ute är av. Det är inte så. Företagen där. Har du någon ny grej på gång eller är du nöjd med hur du står idag? Det är som jag sa, jag blir ju rastlös. Det kliar ju fingrar i mina tid. Jag tror inte att man ska planera någonting utan allt handlar om tillfälle och timing i ens liv. Både privatliv och affärslivet. Vi ska klaffa med båda delar. Så att, jo, det lutar emot att det blir en nyetablering till i stan. Det är ett spikat. Ni håller ögonen och öronen öppna. Och då hittar vi den sista punkten i dagens schema. Och det är att jag vill att du ska kunna ge tips till dagens ungdomar. Vad de egentligen ska göra för att hitta sin väg framåt i livet. Man ska göra det som känns bra. Det som man tycker är kul. Man känner att wow, det här ger mig någonting. Det ger mig en utveckling. Inte bara företagsamhet utan även på den privata fronten. Det tror jag är jätteviktigt. Och man aldrig bara har pengar i fokus. Det tror jag många gör sig till. Vi ska öppna det här, vi ska tjäna pengar. Det är inte det. Det har aldrig varit min. När jag går igång på det. Min. När jag går igång på det är hur grejer att fungera. Grejer att snurra. Och känna wow, shit vad kul. Det snurrar, det funkar. Man har 14 anställda igång. Varje gång man talar ut löner, jag känner stolt. Fan, jag kan förstå det funkar här. Man känner wow, man har gjort bra. Så att jag tror att... Gör det ni tycker är roligt. Ni ska trivas med det, för man jobbar med det. 80 timmar i veckan jobbar jag. Då skulle inte jag trivas med det, då skulle mitt liv vara katastrof. Om jag skulle spela mycket pengar man tjänar, tycker jag inte det är roligt. Då stänger man 80 timmar i veckan av ens liv. För oss inte roligt. Fast man tjänar miljoner. Jag som inte får vara tillfredsställd. Däremot, tycker man något är kul, man bara finansar ner på det, då blir livet som en proppa. Tack så mycket David. Tack. Tip. Super. Ha det gött. Tack. Lycka till.